ständigt förnyas. Och om tillskottet, det senaste i raden, har det sagts att deras musik är som ett hypotetiskt soundtrack till den svenska medeltiden. Eller kort och gott så har det kallats för stenåldersrock av mycket lyriska recensenter. De som lyckas med bedriften att klara den här korsbefruktningen genom seklerna, de kallas Hedningarna! Det är så att vinnaren i kategorin folkmusik och visa är Hedningarna. Jaha, vem är språkröret? Ja. Grattis. Förlåt? Ja, visst, vi ska ge pris också. Då får jag säga på finska att hyvin paljon onnea teille kaikille. Oj, kiitos. Hjärtliga gratulationer. Ja, vem? Varsågod. Och vi vill tacka våran jättehärlig publik och, som har stött oss så mycket. Tack. Jag vill även tacka våra förfäder för vår fina musik. Okay.